Man känner sig väldigt liten i hela den här situationen när jag fattar att vi måste simma. Jag vill bara inte bli sist. Ja, nu kör vi. Oh my god, nej. Jo, de hoppar. Simma bredvid mig nu. Då får jag panik. Vi är med dig. Det är absolut ingen fara. Nu gäller det liksom att hålla lite koll på varandra så att ingen hamnar bakom. Vi är bakom, Lisa. Vi har koll på dig, så det är ingen fara. Riskerna med så pass lång simning är ju att någon ska bli trött och inte orka med förstås, eller att någon ska få kramp, eller att någon ska starta med en packning som flyter, som sen vattenfylls. Inom mig har jag panik att säga, hoppas det inte kommer en krokodil. Alltså, allting går igenom mitt huvud. Va, var det en fisk? Oh my god. Ja, pulsen är hög. Alltså, det är just det här att inte ha kontroll. Och andas. Vad fan har jag gett mig in på? Ska jag dö så här? Fortsätt simma. Det är en helt sjuk situation egentligen. Vi är 11 personer mitt ute i ett mangroveträsk. Vad var det där? Finns det pirajer i de här vattnen? Vi kan ingenting om den här naturen. Vi vet inte vad som finns i vattnet. All den här utrustningen liksom, det är så tungt. Man simmar med skor och kläder på. Man blir trött sådär snabbt. Ja, du får inte tappa någonting. Åh gud, vad rädd jag blev för dina fötter. Mina. Oh my god. Jag vet inte om det här är en bra plan egentligen. Tänk om någon tänder och någon sjunker eller det kommer någon krokodil eller någonting. Det är ganska långt dit för att verkligen bli. Nu känns det som att vi måste nästan ta ett litet break och bara liksom resonera med hur vi går vidare härifrån. Jag tycker vi stannar här och utvärderar om vi vill fortsätta och simma. Det finns ju två vägar vi kan gå. Ja. Vi vet ju att vi vill gå åt det hållet. Ja. Blir det att vi går här eller? Det är reka. Ja. Här är vi igen. Nu ska vi gå. Du är stucken. Plötsligt börjar folk skrika och springa in i vattnet igen. Vad är det som händer? Helt plötsligt så kommer det som 3-4 ordentliga stick. Ni är i vattnet. Nej. Vad fan är det för något? Plötsligt är det någonting som attackerar oss. Fan vad det stack. Vad är det? Geting eller något annat konstigt i djungeln? Aj, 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 aj. De gör så sjukt ont. Den drog rakt genom skjortan på den. Det är inte så mycket gift än sån här i alla fall. Så. Usch. Aj, aj. Helvete. Vi försöker gå i land, men det är nästan som att ön försöker jaga bort oss på något sätt. Är det okej? Ja. Som att vi inte är välkomna. Här kan vi i alla fall inte gå upp. Vi måste röra oss vidare. Nu ska vi fortsätta att simma. Vi ska försöka simma rakt tvärs över och se om vi kan gå upp och gå över land genom djungeln och hitta äntligen strand på andra sidan. Jag vill inte få några getingar på mig, men jag tycker det här är skitläskigt också. Lite panikkänsla. Men det är bara att göra det. Jag är mest rädd för krokodiler. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!